Genom att betala fiskevårdsavgiften investerar du i fina fiskevatten och hållbara finländska naturupplevelser. Intäkterna från fiskevårdsavgiften som Forsstyrelsen samlar in används till att vårda våra inhemska fiskevatten, hålla fiskenäringen livskraftig och se till att möjligheterna att fiska är mångsidiga. Fiskevårdsavgiften kan betalas för ett helt kalenderår, 7 dygn eller ett dygn. Avgiften samlas in av fiskare som är 18-64 år och fiskar med fångstredskap eller konstgjorda beten. Fiskare som fyllt 65 år behöver inte betala fiskevårdsavgiften. Pilkfiske, mete och fiske med strömningshäckla ingår i de allmänna fiskerättigheterna och för dessa behöver du inte betala avgiften. När du har betalat fiskevårdsavgiften får du fiska i en stor del av Finland. Undantag är till exempel fors- och strömområden i vattendrag med vandringfisk, områden med fiskeförbud samt vissa specialområden. Den som fiskar med fångstredskap eller konstgjort bete ska bära med sig ett intyg över betald fiskevårdsavgift eller ett identitetsbevis om fiskaren på grund av sin ålder inte behöver betala fiskevårdsavgiften. Om du betalar avgiften för ett helt kalenderår får du ett fiskekort och tidningen Fenan. Avgiften fördelas enligt lagen om fiske på olika ändamål, såsom ersättningar till ägare av vattenområden, fiskeövervakning, fiskerirådgivningstjänster, vård av fiskebestånden och fiskevattnen samt utgifter som uppbörden av fiskevårdsavgiften föranleder. Jord- och skogsbruksministeriet och NTM-centralerna fördelar medlen. Ytterligare upplysningar får du på eraluvat.fi samt jakt- och fisketillståndens servicenummer.